Du tror att krig inte angår dig? Det trodde jag också. Mina damer och herrar, ta väl emot Sonja Wigert! Pågår redan ett krig. Tyskarna kartlägger den svenska kusten för att kunna ta reda på hur de ska kunna invadera oss också. I stedet endte jag upp med en roll jag aldrig hade trott jag skulle spela. Sonja Wigert. Populär, folkkär i Norge efter flera roller på film och teater. Your singing was amazing tonight. Hennes status, hennes kontakter, inte minst hennes talang gör Sonja Wigert unik i mina ögon. Jag kommer från den svenska militären. Svenska militären? Ja, jag har verkligen en talang att kunna vara någon annan än en själv. Sverige behöver det. Har vi avtal? Vad är det jag ska göra? Josef Terborg, underskatta honom inte. Han verkar charmerande och till och med mänsklig. Men glöm inte att du har att göra med en person som drivs av sin nazistiska ideologi. Warum sind Sie hier? Ich bin hier, weil ich beim letzten Mal keine Gelegenheit dazu hatte. Meine kleine Spion. Jag tror jag kan få honom att lita på mig. Don't tell anyone about this. Du må välja vilken sida du står på. Vi har anledning att tro att en i våra egna led inte är helt lojal. Hitta läckan. Varför inte använda er ungerska älskare? Du hast denn eine Schauspielerin schon vom Krieg. Ich bin auf Ihrer Seite. Sie müssen meine Wort glauben.